Då är det så att Bloodbound har kommit till Pistol Whip, ett av de bästa spelen jag vet på PlayStation VR 2. Och även bättre än typ alla jag har spelat i VR i övrigt. Det är ett sånt här spel som jag vill spela varje dag. Och nu när Bloodbound väl har dykt upp i collectionen som heter Void Seeker. De släpper låtarna lite pö om pö. Där har kommit en låt som var svinsvår med något annat power metal band. Nu har då Bloodbound kommit. Så nu är det dags att testa och ni ska få hänga med. Nu jävlar åker vi. Då är det så här att här ser ni ju Fields of Crimson Fury. Intended är ju en vanlig picka, men man kan även ha color cord. Jag försöker leta efter volymen, se om jag kan höja. Ja, men det är max. Man kan även ha med drum guns color coded. Det har jag inte haft förut. Men jag tänker att vi börjar med vanliga, se om jag överlever det. Det här är inte så jävla lätt, tror jag. Jag kan ju även kliva ur bild, det vet man aldrig. Men nu jävla åker vi. Det är ju... Man får ju röra sig mycket på det här spelet. Oh, jävlar, nu kommer jag dö av de här pelarna kanske. Jävlar vad mycket folk där. Och de här måste man köra. Oh, man... Jag blir lite till med det jag spelar här. Men man känner sig som en jävla actionhjälte. Oh. Jag vet inte om jag duckar ur bild när jag duckar, men det får vi stå ut med. Åh, oh, de här jävla flanemassen! Åh! Oh. Han har tagit så mycket med rövarna. Eller jag menar de här riddarna. Jävlar vad det kan bara stå sådär, ja. Den här måste man mejla i attacken. Aj! Fisk! Det blir grönt sådär, då får jag inte åka min hem. Det får man automatiskt när man mejlar igen någon sådär. Kom med fågeljävlar! Nu dog jag. Jag vet också att de inte är fåglar. Vi testar med den här trumpistolen då. Se om det går ännu sämre kanske. Nu har vi en blå och en gul. Åh, oh, fan vet du igen? Oj, de bara trummar de här. Förvirrande! Ja, då kan jag bara mejla igen, men den är alltså, okej. Okay. Nej! Wow! Oh, fan! Nej! Det var helt förvirrande. Och de här låter de... Det låter ju som om trummisen ramlar i trumsetet! Super... Åh, gud! Jag hade känt lite dåligt på tips, ja. Vad fan? Jag är som en... Jag är som en farbror när jag spelar nu. Jag vet inte vilken hand eller vilken... Är det så här jag var vuxen och spelar tv-spel eller? Och nu ser jag ut som jävlar. Det gjorde de inte nyss, va? Oj, oj, oj. Det kanske är liksom då jag får den riktiga Bloodbound experience. Det är jobbigt att det... Ah!
Oj. Så här är det alltid åt fel håll liksom. Vissa som jävla puckor. Men det är coolt att det är typ Nossen vi möter, det här gillar jag. Och nu är det inga sådana gamla fladdermöss heller hittills. Som vi hade problem med. Är det Nossen? Jag kan inte riktigt se. Ah, fisk! Åh, de är så stora de här jäklarna! Jag vet inte varför jag blir rädd för det, jag tänker bara på tillfället. Det låter så att trummisen ramlar in i trumsetet! Bang! Ska jag skjuta på den? Ja, det är nog... Lilla dag! Oj, vad är det här för jävla maskiner? Bang! Det händer grejer! Jag hittar ju någon sån här hårdrockshand! Jag blir så svettig av det här jävla! Kom in i den här fladdermössen! Nej! Jag vet inte vem som fick en annan ryggen! Åh nej! Ah! Och jag ser slutet! Jag såg inte slutet! Nej! Åh nej, jag är så maskin i vers! Helvete! Helvete! Fisk! Ja, jag blir anfall. Det här är jobbigt ska du veta. Okej, slappna av, Dybeck. Hej, fisk! Vi klarar det! Vad fick jag att se? Ja, men vad fan. Vi stänger väl av inspelningen där. Hur är det då? Där, stop recording. Så ska vi... Kolla, jag har gått i bild. Men... Ja, jag blir anfodd. Det är jättejobbigt. Men det var fan kul. Roligare än den första låten i Void Seeker. Den var ändå rolig. Bloodbound, kolla in dem.